Jag heter Filip Wiman och jag läser till läkare. PBL för mig är att lära sig tillsammans. Att man sätter sig ner ihop och diskuterar och jämför anteckningar och försöker lära sig ihop. Jag såg fram emot att använda PBL i undervisningen. Jag tycker att konceptet verkar riktigt bra. Att jämföra hur man har tänkt med andra. Så att man själv inte tappar bort sig, att man använder någon felaktig källa eller snör in sig på något felaktigt spår. I basgruppen lär du dig att förstå vad det är du kan och vad det är du behöver lära mer om. Basgruppen blir ditt vardagsrum för lärande. Där utvecklar du tillsammans med kamraterna kunskaper förstås, men också ett kritiskt förhållningssätt, ett undersökande arbetssätt och förmåga till reflektion. Att man arbetar tillsammans som en grupp. Man är ett lag som ska lyckas tillsammans och inte en och en. Och då ska man hjälpa varann så gott det går och alltid stötta varann när det är svårt. Då sitter man tillsammans med andra studenter och man brainstormar kring en problemställning och funderar på det här utifrån olika vinklar. Och sen läser man om det och sen träffas man igen och pratar på nytt om de här frågeställningarna utifrån det man har läst. De största utmaningarna jag ser med PBL, det är just att kunna komma överens ibland. Ibland är man jättesäker på att man själv har rätt och att de andra har fel. Och då kan det bli lite svårt ibland. Men det är bara att prata om det och jämföra källor och så vidare. Och så löser man det till slut. Det är bra att kunna diskutera med andra när det är frågor som inte riktigt har något rätt eller fel. Då öppnar man upp för nya synvinklar, nya perspektiv på saker. Man kan få höra andras erfarenheter och utmana sina egna ståndpunkter. För min egen del så har basgruppen verkligen hjälpt mig när det gäller att våga fråga om hjälp. Om jag inte hittar det jag behöver eller inte förstår någonting så är det en trygghet att veta att jag alltid kan fråga de andra i klassen och få hjälp. PBL ställer ju vissa krav på att kunna kommunicera. Bland annat så måste man ha tålamod när man lyssnar på andra. Och även ha respekt för vad andra säger och högt i tak. Så att man inte direkt avfärdar någon annans tankar eller idéer. Att hjälpa studenterna framåt. Att de inte ska fastna för länge, dels i det praktiska grupparbetet som de gör där och då och även i gruppprocessen. Att de ska komma vidare så att gruppen fungerar så bra som möjligt och att de får till sig så mycket kunskap som möjligt. Jag tror att jag kommer få med mig mycket från PBL i mitt framtida yrke. Just det här att kunna arbeta i grupp och kommunicera. Men även att själv söka efter källor och hitta nya svar.
Basgruppen är den centrala lärandeaktiviteten i våra utbildningar. Och man kan se basgruppen som navet, det vill säga utgångspunkten för ert lärande. Det är där ni formulerar både gruppens och det egna kunskapsbehovet utifrån givna scenarion och låter det vara drivande i era studier. Men precis som Filip är inne på innebär basgruppen mer än att bara bestämma vad man ska lära sig för fakta. Att arbeta tillsammans i grupp gör att du måste sätta det du har lärt dig i relation till vad andra har lärt sig. Och därigenom träna på ett undersökande och kritiskt förhållningssätt. Men inte nog med det. Att i huvudsak jobba mycket med andra studenter gör att du på ett naturligt sätt tränas i samarbete, kommunikation, ledarskap och mycket mer. Förmågor som du behöver när du jobbar, som till exempel sjuksköterska, logoped eller biomedicinsk analytiker.